Och in i vattenkammaren. Ja. Det är när du kör då. Kör försiktigt då. Får Hugo låna din bobbycar? Ja. Vad snäll du är. Är han duktig på att köra? Åh, vilken kram. Jag ska vänta min låna. Hej Hugo. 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 Kan du vinka till pappa? Hej, ja, hej. Nej, Tim. Nej, Tim. Tim! Jag ska ju komma vidare. Ja, men du får köra runt, Hugo. Det finns en hel gräsmatta. Hugo. Kan du vinka? Hej. Och kolla en gulle. Thank you.